Ja, vad bra. Vi kör igång. Vi kommer från Diversity och vi kommer prata om tvätt och hur man ska hantera sin tvätt för att öka livslängden. Och också fokusera en del på fläckar. Det är intressanta fläckar som ni kan stöta på i er verksamhet. Och vi har tagit fram ett antal fläckar som Ulf här har preppat igår på Precis. olika tyger. Så de ligger här på vårt bord och vi kommer visa lite vad som händer när man använder specialprodukter för att ta bort den här typen av fläckar. Också prata om vad man ska tänka på, vilka fläckar som inte går att ta bort, som det inte är värt att lägga någon energi på överhuvudtaget. Så vi har de här och vi tänkte, eftersom vissa tar ju en liten stund innan man får någon effekt, så applicerar vi på dem redan nu. Och så blir det lite cliffhanger mot slutet här och se, har det hänt något eller inte? Vilka fläckar har vi fått någon effekt på? Och det vi ska jobba med egentligen, det är ett detacheringskit egentligen som finns på många olika ställen att skaffa, där man då kan applicera en kemikalie bara för rost till exempel, eller bara för att bleka en fläck, eller för att ta bort en pigmentfläck och så vidare och så vidare. Och det är kanske det bästa sättet att ta bort fläckar idag, att punktarbeta fläckar istället för att arbeta med hela textilerna, hela tvättmaskinen. Och det är många som använder då blekmedel som tar bort egentligen bomull och så vidare, och så får man en sämre textilie med tiden och som går, och faktiskt också går sönder. Så det här är ett mycket skonsammare sätt att hantera sina fläckar på. Och det är inte bara i tvättstugan, man kan faktiskt ta bort fläckar även uppe på hotellrummet, på sängen, på soffan, på golvet och så vidare. Men det kommer vi till så småningom. Så jag kommer dra igång här. Ulf kommer att behandla de här fläckarna med olika produkter för olika typer av fläckar. Men när vi pratar tvätt och egentligen all typ av rengöring, så utgår man från en teoretisk modell som heter Sinners cirkel. Där man har olika delar som måste samverka för att det ska bli ordentligt rent. Och det är också så att har man kontroll på den här sinnets cirkel och har rätt mängd av varje energi, så kommer det bli rent varje gång. Men så fort man börjar ändra på någonting så kommer man inte få fullt resultat. Så sinnets cirkel består av den kemiska verkan, temperaturen som vi tillsätter och den mekaniska verkan. Och kemikalierna är ju det tvättmedel vi tillsätter, temperaturen beroende på vad det är tygerna tål också, kan vara en begränsning. Och miljöbelastningen. Och sen den mekaniska verkan, det är ju när tvätten lyfts upp i maskinen och faller ner. Och där har vi den mekaniska verkan. Och sen har vi tiden. Så ju mer tid vi låter det här pågå, desto mer kemisk verkan får vi, desto mer får vi ut av temperaturen och förstås mer mekanisk verkan. Så resultatet är summan av tiden gånger mekaniska temperatur och kemiska verkan. Och när vi är ute och felsöker, när någon säger att det här golvet blir inte rent eller den här tvätten blir inte ren, då går vi alltid tillbaka till sinnets cirkel. Det är någon av de här tårtbitarna som inte stämmer. Det är det alltid. Så tvättprocessens moment då. Vi går igenom olika steg som tvättgodset ska gå igenom. Från sortering och ända ner till avvattning. Vi ska titta på de olika stegen. Men det är hela tiden tid, temperatur, kemisk påverkan och mekanisk påverkan i de här olika stegen. Vad vi har för typer av smuts tar vi bort på olika delar i tvättprocessen. Vi gör ibland en försköljning och där kan vi ta bort sånt som sitter löst, som sand, lera, sot, metaller, avtorkad smuts, som vi kan enkelt skölja bort, behövs bara kallt vatten. Sen kommer vi in i förtvätten, då tar vi bort sånt som behöver kanske lite kemikalier för att lösa upp det ordentligt. Det kan vara socker, salter, blod, olika typer av proteiner. Och sen kommer vi till huvudtvätten och då ska vi ha tagit bort de här andra sakerna redan innan. Och där börjar vi lösa fett av olika slag med då tensider eller enzymer.
Och först i blekfasen, alltså i ett andra steg i huvudtvätten, om man nu har programmerbara maskiner pratar vi om här, där vi precis kan ställa in allting som vi vill ha det. Där går man in i ett bleksteg på en viss temperatur och ett visst pH-värde, tillsätter lite blekmedel och bleker bort de här sista sakerna som inte går att tvätta bort, som te, kaffefläckar, juicefläckar och sånt. Det måste man bleka bort. Så man, om man optimerar den här processen så behöver man inte använda så mycket kemikalier, utan man använder dem på rätt sätt vid rätt tillfälle. Så får man en väldigt bra effekt och låg miljöbelastning också. Så sorteringen då, första steget. Här sorterar man i smutsighetsgrad eller textilmaterial, vitt eller kulört. Och så kan man sortera utifrån vilken typ av efterbehandling man ska ha på tvättgodset. Det beror på hur stort tvätteri man pratar om. Men bra exempel på hur det ser ut i verkligheten, så har man lättsmutsat kulörtvätt, det som är hårt smutsat bomull, hårt smutsat polyester-bomullblandningar. De behöver en annan tvättprocess. Om man har overaller så sorterar man ut dem. Bomull eller polyesterbomull. Och sen har vi förstås entrémattor och moppar. Tänk på att moppar använder man ju mikrofibermoppar. Och där är det speciella krav på de produkter man använder, den temperatur man har. Särskilt att man inte tillsätter zeoliter eller klor eller någonting annat som då bryter ner fibern på en mikroskopisk nivå som ni inte ser, men det kommer ni märka att resultatet när ni städar med dem blir sämre. Och när vi då fyller maskinen så finns det något som kallas belastningsfaktor. Alltså hur mycket tvätt kan jag lägga i min maskin? Och då har bomull en belastningsfaktor 1-12. Kanske inte säger så mycket, men det innebär då att om jag har ett kilo, om jag har en 12 liter trumvolym på en tvättmaskin, så själva trummans volym är 12 liter, då får jag plats med ett kilo tvättgods om det är bomull. Och det här är viktigt för att få den här mekaniska verkan att fungera ordentligt. Och det här har gjorts otroligt mycket tester på över tid. Stora maskiner, små maskiner, olika tvättgods för att se var ska man hamna någonstans. Och det finns inte en belastningsfaktor för en maskin, utan det beror på vilken typ av tvättgods man lägger in i maskinen också. Så har du polyesterbomull som det brukar vara i arbetskläder till exempel, då ska man ha en belastningsfaktor på 1-19. Det betyder alltså att du kan lägga in en mindre mängd än vad du kan lägga i bomull. Har du moppar och overaller, har du en annan belastningsfaktor. Och har du lakan och påslakan, då kan du få i ganska mycket i maskinen. Om ni tittar på produktblad kanske för tvättmaskinen, om ni köper en ny, så står det att man får i väldigt mycket tvätt. En hemma tvättmaskin kan det stå 7 kilo. Prova att stoppa i 7 kilo i en sån maskin och väga den någon gång. Ska ni se att det är ganska orimligt. Och det har att göra med hur man vill sälja sina tvättmaskiner också. Att man vill ju att de ska kunna ta så mycket som möjligt. Men kolla vad trumvolymen är. Det står på professionella maskiner. Slutar den på 130 till exempel på Vascator i modellnamnet, då är det 130 liters trumvolym. Och så tittar man på vad ska vi tvätta och dela med den belastningsfaktorn. Då ser ni hur många kilo som går in. Och då kommer ni få rätt tvätteffekt. Protein är också 1-10 då, lättsmutsat. Och det är för att få den mekaniska påverkan. Och det vi inte kan ändra på en maskin, det är hur innertrumman ser ut, hur valkarna, de som lyfter tvätten, hur de ser ut, eller innertrummans diameter. Så här ser ju en schematisk bild ut av en tvättmaskin, och det är här klockan 10 och klockan 2 som vi vill att tvätten ska lyftas till och trilla ner. Då får vi bäst mekanisk verkan. Så är man osäker på hur många kilo ska vi lägga i och vad har vi för trumvolym, så testa att lägga i tills ni får den att falla klockan 10 och 2. Då har ni rätt belastning i maskinen. Så den ska falla här vid det vi kallar drop point. Och sen har vi blötning, försköljning. Där ska vi ta bort fasta partiklar, lösa vattenlöslig smuts, ta bort en del hårdhet. Man kan ju ha mycket kalk i vattnet, då sköljer man ur det också.
När det är kallvatten, hög nivå, det går ganska fort att göra första försköljningen eller nedblötningen. Och sen kommer vi till tvättningen. Här gäller det att lösgöra smutsen så att vi kan skölja ur den ur maskinen. Och då behöver vi tillsätta då tensider som emulgerar och dispergerar smutsen och också löser upp färgämnen. Vi har en mekanisk bearbetning. Vi låter det gå tillräckligt lång tid. Det vet ni, hemmamaskiner tar väldigt lång tid. Och det beror på att de har så låg mekanisk verkan. Vi tillsätter tvätt och blekmedel. Och i dessa tider, om vi ska ha en desinfektion, så är rekommendationen 70 grader i 10 minuter för en ordentlig desinfektion. Och sen kan det finnas andra moment också, men det är lite mer specialtvätt om man tillsätter något annat. Så det vi kan påverka här, det är ju tvättmedelsdoseringen, att den dels är rätt och är vid rätt tillfälle så att vi inte förbrukar kemikalier i onödan. Det kan vara ganska lätt hänt om man inte har koll på det. Exakt när ska vi tillsätta rätt typ av produkter. Och sen har vi belastningsfaktorn och sen har vi badförhållanden. Så på professionella maskiner så kan vi också ställa vattennivån beroende på vad vi vill få för effekt i maskinen. När vi har tvättat och vi har blekt så kommer vi till nedkylning. Alltså har vi polyesterfibrer i tvättgodset så blir de mjuka när den värms upp. Och kyler man ner det för fort, då viker sig fibern. Och då får ni skrynkliga plagg eller skrynkliga lakan eller vad det nu kan vara. Gör man det här långsamt och tillsätter lite kallvatten tills man kommer ner till under 60 grader. Då får man inte alls lika skrynklig tvätt. Och det finns färdiga ofta program i de här professionella maskinerna. Ett modul som man väljer då som heter cooldown eller nedkylning. Då kyler den ner 3 grader per minut. Och sen har vi sköljningen då. Då ska vi skölja ur all den här smutsen som vi har löst upp genom sköljningar. Då har vi kallt vatten, det är hög nivå. Låter det där snurra runt tillräckligt länge. Ordentligt avlopp. Om man gör 2-4 sköljmoment beroende på vad man har för tvättkemikalier, hur smutsigt det är. Man kan även effektivisera med en mellancentrifugering så man låter det pressa ut första sköljvattnet istället för att låta det bara rinna ut. Då får man mer, sparar man lite tid på det. Och sen kan vi tillsätta någon typ av neutralisering här, antistat, så mjukmedel på slutet i sista sköljningen. Särskilt nu på vintern när det är torrt eller mycket statiskt. Och då brukar man använda ett tempererat vatten för det är mer behagligt att ta hand om tvätten sen. Och man kan också impregnera om det är någonting som ska vara vattenavvisande. Då gör man det i sista sköljningen. Och sen har vi det som kallas avvattning eller centrifugering. Alltså ta bort så mycket vatten så snabbt och ekonomiskt som möjligt. Och här kör man på fullt varv om det är bomull, 68 minuter. Är det polyesterbomull så suger den inte åt sig vatten på samma sätt. Så där kan man köra en kortare tid. Man kan också sänka varvtalet och minska skrynkligheten. Så hela tiden anpassa programmen efter vad det är vi tvättar för någonting. Och sen har vi torkningen då, ska vi ta bort så mycket vatten som möjligt utan att skada några textilier. Vi använder ofta varm luft i rätt tid och temperatur. Och använd då en restfuktstyrd torktumlare eller torkskåp så att det inte går på tid utan den känner av hur mycket fukt det är kvar. För blandmaterial ska man behöva en nedkylning också. Och moppar är väldigt viktigt. Här förstörs mycket moppar genom att man torkar dem alldeles för hög temperatur. De tål max 55 grader. Sen börjar man förstöra mikrofibern eller karbaren på baksidan. Och när man har torkat så låter inte det, man tar ju ofta ut och lägger i vagnar. Men där ska det inte ligga kvar och ackumuleras. För det kan ackumulera temperatur. Det kan bli väldigt varmt, så pass varmt att man inte kan stoppa ner handen i den där vagnen med tvättgods. Och det finns faktiskt brandrisk. Så att, vi har exempel på tvätterier som har brunnit ner för att man har låtit torkad tvätt ligga kvar i vagnar
alldeles för länge och ackumulerar värme. Det kan vara bra att tänka på. Så lite tvättmedelstyper. Man kan ju tycka att ja, men man använder ett vanligt tvättmedel till allting. Men använder man rätt typ av tvättmedel till rätt del i tvättprocessen här, till exempel ett förtvättmedel, så kan man låta enzymer göra jobbet istället för en massa tensider. Och sen har vi fintvättmedel som är mildare. Det finns kulör och vittvätt förstås. Overalltvättmedel som är gjort för att ta den typen av industrioljor och sånt som kräver andra typer av tensider. Matttvättmedel som inte ska skada gummi. Mopptvättmedel som inte innehåller zeoliter eller klor och har ett lägre pH-värde, för pH kan också orsaka skador på fibern. Ulltvättmedel som återfuktar ull. Har ni underställ och sådana saker, så tänk på att tvätta det i rätt typ av produkt som återfuktar och inte torkar ut ullen. Och sen kan man ha tensidkoncentrat och enzymer som man också tillsätter då i tvättprocessen. Så det finns en mängd olika produkter, men det är för att man ska kunna få en så bra process som möjligt. Och fläckborttagning då, som vi ska titta på. Här har vi olika sätt man kan ta bort fläckar. Man kan antingen ha en kemisk via en vanlig blekning. En biokemisk så att säga, där man använder enzymer som plockar de här färgämnena. Sen kan man ha det vi kallar fysiskt då, med tensider eller lösningsmedel. Och mekaniskt, kanske gnugga. Det brukar vara väldigt effektivt att ta en hård tvål och gnugga på en fläck och få bort den på så sätt. Tvål är väldigt effektivt för att få bort fläckar. Och det finns då några specialprodukter som vi ska titta på, som Ulf håller på och preppar här, för att se hur man kan få bort olika typer av fläckar. Och som ni ser på namnen här, så finns det en som är specifikt då för proteinfläckar. En som är för blekbara fläckar. Så då tillsätter man, istället för att tillsätta det i tvättprocessen, så förbehandlar man med ett blekmedel direkt. Och då får man en helt annan koncentration direkt på fläcken där det behövs. Man behöver inte göra av med onödigt mycket kem i tvättprocessen. Sen finns det en som heter Rust, och det är oxalsyra. Så om man tar den typen av fläckar som man tror är järn eller rost, så kan man enkelt prova med den här och se om det löser sig med en rust eller en annan produkt med oxalsyra, så är det rostfläckar. Då kanske man får gå tillbaka och titta, okej, var kommer det här ifrån? Det är en sak att ta bort dem, men var kommer fläcken ifrån? Varför har vi rostfläckar på handdukar eller lakan eller så? Man måste spåra bakåt och se var det kommer ifrån och slippa det här framöver. Det finns det en multi då för make-up och bläck och sådana svårare typer av fläckar som man annars har väldigt svårt att få bort. Så vi kommer titta lite på hur resultatet ser ut här alldeles strax. Se. Men ni kommer ihåg hur fläckarna såg ut här från början, som vi ska testa på. Jag ska be Ulf att komma in här och visa hur det går med fläckarna. Så, då har jag liksom varit och tvättat lite. Vi kan börja lite med blod som kanske dyker upp på lakan och lite sånt ibland.
Och då är det så här att det är ofta så i de här detacheringsmedlen så finns det någonting som heter protein. Och det är det blod egentligen består av. Och jag skulle vilja säga så här, nu har jag jobbat lika länge med detacheringsvätska som med en fast tvål. Och varför nämner jag tvål? Jo, tvål är en av de bättre fläckborttagningsgrejerna ni kan använda. Och är väldigt, väldigt skonsamt. Och fast tvål, till exempel galltvål. Det får inte vara en DAV-tvål, utan det måste vara en äkta tvål. Och då kan det se ut så här faktiskt. Jag vet inte om ni ser här nu, men på den här duken. Vänta, ska jag se. Jag ska ta bort bakgrunden. Det kanske är bra. Ja, så ser man inte. Nej. Du får välja namn. Längst upp till vänster. Där. Så va? Och om man tittar på den här tidigare då, det finns ju en bild på fläckar här, så ser ni att det fortfarande är lite fläckar kvar. Och det är faktiskt det som jag använder detacheringsmedlet med. Så blodet, det går bättre bort med fast tvål och ljummet vatten. Då kan ni nästan ta bort allt blod, bara genom att gnugga lite ljummet vatten och så skölja av lite snabbt sen. Väldigt, väldigt skonsamt och miljövänligt. Ska vi titta lite på kaffe där då? Det händer väl också att man spiller lite överallt. Och här använder man oftast en typ av blekmedel som finns på flaska. Det är det lättaste att använda, inte blanda till några egna kemikalier. Utan det är faktiskt bättre att ta de som heter oxy. Och det är oftast peroxid och det är egentligen syrgas och vatten som det blir en rest av. Så egentligen väldigt, väldigt miljövänligt. Och där kan ni också se då att i princip så försvinner fläcken helt när man jobbar med det här. Och tänk väl nu när jag visar de här vävarna. Jag har inte jobbat mer än kanske 30 sekunder till en minut på varje fläck. Så det är inte så jättesvårt att få bort. Vi ska ta nästa fläck här också. Så ökar vi svårighetsgraden så småningom också. Vad hade du där? Vi kan ta rost. Rost är kanske det som är lite svårast. Och där säger jag också samma sak, att det finns massa huskurer man kan använda av citron och det är filmjölk och det är lite allt möjligt och det funkar också till en viss del. Men det bästa faktiskt är att använda de här rostvätskorna som är till för rost. Men de har blivit också miljövänliga idag, men kräver ganska lång tid så att man får effekt på vävarna. Och det ser ni på den här också. Vi har inte fått bort all rost. På grund av den korta tiden. Då. Så att, tänk väl att just rost, det tar tid att ta bort. Mascara, det tycker jag är lite roligt. För det är också någonting som dyker upp både på, ska jag säga, sängkläder och kuddar och handdukar och så vidare. Men är inte så svårt att få bort om man jobbar manuellt med det. I tvättmaskinen är det nästintill omöjligt, för det är pigmentsmuts. Men när man jobbar med det så här, då försvinner nästan allting med tvål. Så har man det på ett fint plagg eller man vill ta bort det på någon handduk, väldigt lätt, 30 sekunder. Japp. Vi kan ta te. Te är ju också kanske likväl som kaffe. Inte speciellt svårt att få bort med en vanlig blekningsprocess då. Och det gör man manuellt, alltså i kallt vatten tillsammans med en produkt som är oxy då. Så väldigt, väldigt lätt egentligen att ta bort. Det blir helt borta. När vi tar den, vad var det? Det var ingenting. Då är den sista kvar här och det är ju sot som också dyker upp ibland och det är... Förr i tiden var det ju oftast när man torkade ut en askkopp eller någonting med en handduk. Men idag så kan det också vara skokräm faktiskt. Och skokräm likväl som sot innehåller ju partiklar. Men som sagt, tvål fungerar alldeles utmärkt att gnugga bort det här med ljummet vatten. Så fläckar brukar jag säga, det är inte alltid så jättesvårt att ta bort om man använder rätt saker. Japp. Bra. Vi kan lägga upp en bild där sen så kan man titta på det sen. Jag ska ta det. Vi hade ju fått in lite frågor också
Sofia här innan vi körde igång från deltagarna. Jag vet inte vem de kommer ifrån, men vi har plockat ut några stycken som vi tänkte prata om. Och det var först då hur man ska tänka när det gäller fläckar från smink, alltså foundation och rouge och mascara och sånt. Ulf? Ja. När man jobbar med de här i tvätten och man ser att det är väldigt mycket fläckar från just smink eller skokräm eller någonting, då kan man använda det här detacheringskittet som man tycker man ska ha. Det har ju nästan alla kemtvättbarer har ett detacheringskitt, så att det tycker jag ni ska titta på. Och de flesta av er som har lite tvätteri har nog ett sånt också. Men då använder man sig av det som är för just, ska jag säga, de här typen av fläckar då, som är rouge, mascara och läppstift och lite allt möjligt. Men man kan också faktiskt använda en vanlig tvål. Ljummet vatten på fläcken, inte varmt vatten och inte kallt vatten, utan ljummet vatten. Och sen tvålgnugga på fläcken ordentligt. Och sen tvättar man det normalt, så är fläcken borta efter tvätten. Och sen kan man fundera på, varför har man det då på sitt hotell? Varför har man fläckar på sin proté från smink? Kan man göra någonting annat för att se till att det inte händer? Ja, jag tycker det. Om man ser på faktiskt en del, vi bor ju väldigt mycket på hotell här själva också när vi är ute och reser och besöker kunder och så vidare. Det är en del som ställer fram servetter, olika typer av rengöring för ögon och smink och så vidare som finns inne på toaletterna. Det är en ganska billig investering för att rädda sitt eget material om man har det. För det är betydligt mycket dyrare än att kanske sätta upp en liten rengöringslapp. Som är engångsgrej då, som man kan torka av ögonen eller läppstiftet och så vidare innan man går och lägger sig då. Så att det är en bra tips att göra. Mm. Sen hade vi en fråga om fläckborttagning på gardiner och sängkapper. Ja, samma sak här, kan man jobba med detacheringskit och de kemikalier som finns. Ljummet vatten eller tvål. Gnugga lite försiktigt. Är man då lite så orolig över att det kanske ska släppa färg, då testar man långt ner på en gardin på baksidan så man ser att det inte släpper någonting, och då kan man blöta ner den i ljummet vatten eller kallt vatten, dra någon vit liten trasa över och se om det färgar av sig först. Gör inte det, så kan man tvätta den här då med ljummet vatten och tvål eller någon typ av desinficeringsmedel och sen torka av det efteråt och bara, så fungerar alldeles utmärkt. Sen är det ju också, precis som Sofia kanske har nämnt för någon gång, att man kan använda sig av ånga också när det gäller att ta bort vissa saker. Speciellt på bakterier och virus som växer i mögel till exempel, så fungerar alldeles utmärkt med en ånggenerator då. Mm. Och sen var det en ganska stor fråga, vad ska man tänka på när det gäller virus och bakterier? Men den generella riktlinjerna är ju 70 grader i 10 minuter att man ska uppnå det för desinfektion. Det kommer ju från sjukvården, från den sidan, och deras tvätteri i den här rekommendationen. Och det är också vår huvudrekommendation, att det är det man ska använda för desinfektion. Jag tror det var de frågor vi hade fått in från tidigare. Tack Martin och Ulf. Ja, vi har fått en fråga innan vi släpper in alla andra som kanske sitter och funderar på någonting som de jobbar med hemma på sina egna hotell. Så har vi fått in en fråga gällande kökslängar, alltså handdukarna i köket, kökshanddukarna. Hur får man dem rena? Kökstvätten är ju, alltså, det är proteinrik smuts och mycket fett. Och det kan man bryta ner med hjälp av enzymer. Så att man har en ordentlig förtvätt med en enzymförstärkare. Så kommer den enzymen att dela upp de här kedjorna i mindre bitar. Och då blir det lättare att ta bort dem sen i resten av tvätten. Så det kan man göra. Så rätt temperatur är en förtvätt med en enzymförstärkare. Jag ska lägga till lite där. Det är också så att vinter, sommar så är det lite olika också. Då kan det bli så att de här kockslängarna, de ligger oftast lite för länge. Så får man lite jordslag, alltså mögel på dem och så vidare. Då blir det lite jobbigare att tvätta loss. Men nästan alltid om man har väldigt mycket sådana, eller sånt tvättgods, så skulle jag vilja säga att det är viktigt att man använder förtvätt, huvudtvätt. Och att man doserar då i fack 1 och fack 2 i sin dosering. Eller om man har en automatdosering, då kanske man gör ett specialprogram. För normalt så tar det faktiskt över en timme att tvätta ett sånt gods för att det ska bli bra.
Gör man inte det, utan man tvättar en enlutstvätt som man kallar det, 60 grader eller 85 grader, då kommer det att bygga på smuts på de här fläckarna hela tiden. Och det som händer då, det är att det blir smutsigare och smutsigare och smutsigare, blir svårare och svårare och svårare att tvätta rent så småningom. Till slut får ni slänga den. Och det är inte så miljöanpassat. Men som sagt, har man problem med det får man gärna höra av sig till oss och se om vi kan lösa problemet. Är det någon som har en fråga som de har suttit och funderat på, så bara ta bort unmute-knappen nere till vänster så hörs ni. Bara ställa i så fall. Lyckas ta med det. Det ligger inget i någon chatt här som du har koll på den, Sofia? Ja, jag har koll på den. Får jag passa på att ställa en fråga då? Så länge, medan ni andra funderar. Hundrum. Hur ska man tänka där? Ska man tvätta allting för att få det rent? Eller räcker vädring? Eller vad har ni för tankar? Päls och saliv och så. Nej, men alltså, jag tror att normalt så är det ju så när man sanerar ett rum, så är det ju, alltså man måste ju städa väldigt noga om det har varit husdjur i rummet och det kommer in människor som är överkänsliga då. Och det handlar ju om kvalster egentligen som är inne i djuren då, som de släpper ifrån sig och så vidare. Så dammsuger man och dammar av ordentligt, så tror jag inte att det ska vara något problem. Och man kanske får vädra också. Sen finns det ju alternativ där man kan köra ozon också för att stänga till ett rum, köra en ozonrening och sen så vädrar man ordentligt efteråt. Och sen så är ju rummet egentligen både desinficerat och rengjort från all kvalster, skulle jag vilja säga. Det är nog det bästa att göra om man vill vara 100% säker. Men era normala städmetoder fungerar alldeles utmärkt. Men jag tror att man måste vädra. Ska man vara extra petig, då är det ozon som gäller. En annan fråga. Ni har ju föreslagit många olika behandlingsmetoder liksom i sprayflaskor. Låt säga att man sprayar på, man har en fläck, man tar det avsatta medlet och sen så kommer så drar verksamheten in den i något annat, så att man det ligger på på textilen alldeles för länge. Hur farligt är det? Jag skulle vilja säga, både ja och nej. Det beror ju på vad man stoppar på. Men allting som ligger på textilien ska... Först och främst är det så att när man använder detergeringsvätska eller tvål, det spelar egentligen ingen roll, så ska man ju blöta, som jag sa, med ljummet vatten eller kallt vatten. Och då kan man spraya på. Då får man inte samma effekt. Men det får inte ligga för länge heller. Utan man ska bearbeta det, skölja av det inom, säg, en halvtimme i alla fall. Men jag kan ta ett typexempel som var för några år sedan, och det var faktiskt Procter & Gamble och Unilever som gick ut med mycket fläcksprayer och sånt här. Och tittar ni ute så har det blivit mindre och mindre och mindre. Och är de ute nu så är de väldigt restriktiva med just enzym. Och enzym som Martin pratade om spjälkar ju upp både äggviteämnen och färgämnen och så vidare, beroende på vilken typ av enzym det är. Och då kan man faktiskt få fläckar av enzym också. Och en gång i tiden när det var väldigt populärt att bleka jeans, då tog man faktiskt bort den deminfärgen med enzym och inte med klor som många tror. Och då får man ju fläckar, helt klart. Så det kan man få av väldigt skonsamma ämnen som är pH-neutrala. Mm. Så alla de här produkterna har ju en rekommendation på 15 minuter i verkningstid. Sen ska man tvätta dem i ordinarie tvättprocess efter det. Vi har en annan fråga gällande tvätttemperatur, där det står angivet att man ska tvätta madrasser och kuddar. Jag har kvalsterskydd på mina madrasser och kuddar och det står 60 grader på dem max. Men jag har inte 70 grader på min maskin. Nästa steg är 90. Hur tvättar jag dem utan att förstöra? Det är ju 60. Du har inget annat val egentligen. Nej. Om den inte är programmerbar, tvättmaskinen. Men som sagt,
Vill man ha en termisk desinfektion så är ju regeln där. Men det, ska man dra det hårt så för kanske 12-15 år sedan när den här regeln gjordes om. För ni vet för 15 år sedan då hade vi 85 grader 10 minuter som var regel för att döda och döda bakterier och virusar. Men i och med att man tittade på det här så såg man att de flesta till 99% dog faktiskt vid 60 grader. Men för att säkerställa så sa man då 70. Och det är det som gäller på alla sjukhus idag. Och allmänna tvätterier egentligen också för avdödning av bakterier och virusar. Men det går ju vid 60. Det är bara det att alla maskiner har vad man kallar en temperaturhysteres. Och det betyder att om jag sätter den på 60 så kan jag få 65 grader. Men jag kan också få 55. I och med att temperaturen fladdrar lite däremellan. Så hysteresen är normalt plus minus 5 grader på alla tvättmaskiner. Så ska man veta vad man har för temperatur, då måste man mäta det. Det finns maskiner som, om du kör ett 60-program, då går de upp till 60. Sen stänger de av värmeelementet, så sjunker de bara därefter. Hela tvättprocessen. Medan andra maskiner håller sig runt 60 eller 65-55. Och ligger där omkring hela tvättprocessen. Så det beror också på vilket maskinmärke man har. Så ligger man på 70 så har man lite marginal för det. Då kommer man klara det oavsett. Det är därför den rekommendationen finns. Men jag tycker inte man ska vara orolig. Kan man tvätta 60 grader på sina plagg, även nu under coronatider. Man vet om att man har en bra dosering tvättmedel som är fettlösare. Då ska det inte vara några problem överhuvudtaget. Är det corona specifikt som man tittar på, inte generellt alla mikroorganismer, så är den ganska lätt att avdöda. Beroende på hur den ser ut, den strukturen på coronaviruset. Och det är egentligen inte temperaturen utan det är... Nej, det räcker med en fettlösande produkt. Så man spräcker hinnan på den här coronaviruset och då dör den. Liksom. Så att, så det är därför det är så bra att tvätta händerna med tvål. Precis, och då behöver man inte 70 grader ens. Nej. Okej, och jag har en sista kommentar som textilleverantör. Man kan väldigt gärna fråga den som har levererat textilierna att går det här att tvätta i 70? Och man kanske till och med kan testa tillsammans. För ofta så sätter man som textilleverantör en lägre temperatur än vad textilien faktiskt klarar av. Bara för att vara lite på säkra sidan. Ja. Så att många gånger så går det nog att köra lite högre. Men att man testar innan med en eller något sånt där, ett fåtal. Och be leverantören om hjälp helt enkelt. Jag tror tyvärr att vi måste avrunda här. Jag tackar både dig Martin och dig Ulf för att ni var med och delade med av kunskap och erfarenhet kring det här. Jättevärdefullt. Jag är så tacksam för alla som har ringt in eller kopplat upp sig till den här stunden. Vi har som sagt spelat in, så att är det så att man vill kika på det igen eller repetera någonting så finns det möjlighet till det. Så därmed vill jag säga tack och ha en fortsatt bra dag. Tack själva. Hejdå. Hejdå. Hej då. Hej då. Hej då.